Hej och välkomna till den här videon där jag ska visa er hur jag använder den virtuella kameran i OBS för att kunna dela presentationer, webbsidor och samtidigt bilden på mig själv utan att faktiskt behöva skärmdela. Och därmed så har jag en helt annan kontroll över vad mina deltagare ser. Så välkomna till den här videon. Och det här är då en av mina vyer som jag gillar att använda när jag håller kurs. Så som ni ser så är det både jag och min presentation. Vilket är fantastiskt därför att då behöver jag inte välja mellan att ha mig själv i bild eller på en presentation. Så det gillar vi. Men låt oss titta på hur man skapar det här och hur alltihopa funkar. Så låt oss börja med att säga OBS är open source. Det är gratis. Det är lite knöligt i början. Jag har haft problem med det ska jag säga. Initialt. Och jag länkar i kommentarerna där nere till lite YouTube-videos som jag har tittat på för att få ordning på OBS själv. Så att jag slipper visa er det. Ni kan kolla det där istället. Men idag ska vi prata om hur vi som pedagoger kan ta kontroll över vad våra deltagare ser genom att använda det här programmet. Så, det första vi vill göra då är att vi vill ha scener. Så att vi ser att det här scen, här står det bara och sen vänster presentation och skärm står det här och då är det den här vyn. Och sen kan jag då skapa en ny vy genom att trycka lägga till här nere. Och så kan jag döpa den till OBS visa. Sådär. Och nu är det bara svart här, eller hur? Var tog jag vägen? Och det är ju för att jag inte lagt till någonting här. Här ser ni att en mick fortfarande plockar upp någonting. Men vi börjar här och kollar vad vi kan lägga till. Så vi har bilder, bildskärmskälla, bildspel, färger, fönster och liknande. Så vi har väldigt mycket alternativ på saker vi skulle kunna lägga in. Och jag tänker för den här saken faktiskt börja med att bara lägga in en bakgrundsbild. Orsaken till att jag gör det är egentligen bara att när jag då lägger på saker här så kommer vi inte se något svart eller någonting. Utan det kommer vara fint här i bakgrunden. Men det här är egentligen bara för finhetens skull. Sen går vi hit. Och så vill vi ha vår videoinmatningsenhet. Och jag har ju lagt till en sedan tidigare så jag tar den. Men annars går man här och så väljer man sin webbkamera. Och nu, pang! Så är jag ju här i helbild. Och ni ser här att jag kan byta storlek på mig själv. Så om jag bara vill finnas lite uppe i hörnet här kanske. Så kan jag göra det. Sen kan jag lägga till exempel en bildskärmskälla. Det är väldigt ofta jag faktiskt delar just min bildskärm. Så väljer vi lägg till befintlig bildskärmskälla 2. Och då ser ni helt plötsligt den här presentationen som ni när jag var i den här vänster presentation och skärm såg så här, eller hur? Nu ser vi bara min lilla skärm. Och nu är den stor. Och jag kan kanske gå hit och trycka ner den så ni ser själva sidan istället. Så här kan jag då dra och greja med den så jag kan välja hur stor den ska vara. Jag kan också byta ordning på de här så att jag hamnar över. Eller hur? Så det vi visar, där lägger jag mig själv där jag vill vara. Så jag kan vara här. Eller här. Eller ja. Och sen kan man trixa lite med kameran och grejer också. För att liksom inte behöva visa alla de här grejerna som stökar runt här i bakgrunden när man är i helbild. Så att nu kan jag då välja om jag vill visa det här, om jag vill visa en whiteboard som jag ritar på, om jag vill visa vad som helst egentligen. En presentation, ett program, you name it. Jag kan visa det via den här kombon. Och jag kan göra flera olika scener. Så att vi tänker att om det här är då en av mina scener, kanske vi kan välja att kalla det här då. Så säger vi att jag vill ha det. Då är det här då OBS visa, så kan jag lägga till en till. Okej. Så när jag går hit och lägger till bild. Sen då kommer den ihåg min gamla bild så jag kan ta den igen. Så
Så kan jag lägga till en ny video, eller det är samma. Jag väljer samma video i matningsenhet som jag redan har. Så jag lägger till den. Här kanske jag vill ha det på något annat sätt. Jag kanske vill ha den där här. Så lägger jag till min bildskärmskälla igen. Och så lägger jag den som jag vill ha den. Så som ni ser här så kan jag liksom styra. Och jag kan också ha fler bildskärmar uppe om jag skulle vilja visa. Eftersom jag jobbar i dubbla bildskärmar så kanske jag vill kunna lägga till min andra bildskärm också. Och nu kommer det bli massa så här dubbelgrejs eftersom ni ser. Crazy. Okej. Så att jag skulle kunna lägga till så att jag har båda mina bildskärmar. Nu ska jag lägga dem i den ordningen jag faktiskt har dem så ni ser i vilken ordning jag har dem. Så säg att jag vill visa hur jag jobbar med 2 skärmar. Ja, men då kan jag ju faktiskt gå hit och visa båda mina skärmar och hur det ser ut. Och så kan jag lägga mig själv, nu drog jag fel bild, så kan jag dra mig själv hit kanske. Och då ser ni att det här är skärm 1, det här är skärm 2. Och jag kanske vill lägga in text så jag skriver skärm 1 här och jag skriver skärm 1, 2. Då använder jag bara bilder, jag sparar med en genomskinlig bakgrund och lägger dem här. Jag skulle också kunna lägga till, vi ser, någon annan rolig bild. Döp dem, gör inte som jag är en slarver och jag ångrar mig alltid när jag har gjort det. Så jag kanske vill ha den här någonstans. Återigen så kan jag byta storlek och greja. Och jag kan också flytta ordning på dem. Och sen när jag flyttar ordning på dem så beskärs de olika och ser olika ut. Här kanske jag också vill lägga till min lilla logga. Så då kan jag återigen gå hit och bläddra. Så väljer jag den gröna varianten idag. Och sen kan jag lägga den här om jag skulle vilja det. Och så håller vi på så här tills vi är nöjda och vi har alla scener vi vill ha. Sen kan vi gå in här och välja scenövergång, så hur det ska ändras. Så ni ser att om jag byter till den här scenen så använder den nu svep. Men jag kanske hellre vill ha glid. Och då gör den så här istället. Så nu när jag har alla scener jag vill ha för att kunna visa allting jag gör. Det kan vara bra att tänka också att så fort jag klickar ner den här nu så kommer, när jag delar så kommer den inte visa den här utan den kommer ju visa den andra skärmen. Vad jag nu väljer att ha i den. Det enda jag behöver göra nu är att gå hit och trycka på starta virtuell kamera. Och det är också viktigt att kolla att ni har ljud på alla. Och det ser ni att jag har här. Och sen så ser ni till att ni trycker bort alla andra ljud. Tro mig, jag lärde mig det den svåra vägen. Så nu trycker vi starta virtuell kamera. Och då kan vi till exempel gå till Zoom. Och så kan vi bara starta ett möte. Och nu ser ni att jag är i Zoom med hela min virtuella kamera. Så att jag har 100% kontroll över vad jag visar här. Och ni ser inte min OBS längre utan ni ser allt detta. Men om jag då går till OBS, jag lägger den på den andra skärmen bara så att jag kommer åt det här utan att, ja då ser ni den här. Så kolla, det funkar jättebra. Det här bak- och framandet förresten, det är bara ni som ser. Alla andra ser åt rätt håll, kan vara bra att veta. Så, vi kan nu säga att jag nu håller på att presentera, lalala. Går jag och visar det där istället. Kan jag gå hit istället? Kan jag gå hit istället? Så genom det här så kan jag väldigt enkelt växla. Och jag kanske inte gillar den här glid så mycket. Provar. Kan göra så att det faktiskt inte händer någonting. Så att jag bara flippar. På det här viset så får du 110,5% kontroll över dina skärmar, vad du delar, vad du håller på med. Du kan till och med, om du inte, som jag gör nu, dela skärmen när du har OBS, så kan du också faktiskt i värsta fall under pågående utbildning så kan du faktiskt ändra i den och lägga till saker och ta bort saker. Framförallt här på scen, om vi går hit, så ser ni att väldigt enkelt, om jag inte vill ha med de här loggorna så kan jag bara trycka på dölj.
och så slutar vi höra dem. Och jag kan också trycka bort, säg mediakälla. Men mediakälla spelar faktiskt in om min dator gör ljud. Så ibland när jag visar saker, gör saker ljud, då vill jag ha media. Men annars väljer man bara ljudinmatningsenhet och det är din mikrofon. Så som sagt, olika varianter. Och jag har som sagt skapat en PowerPoint-mall som är anpassad efter en av de här vyerna. Så att jag kan göra hela presentationer som är gjorda för att passa i den här vyn. Så när jag öppnar upp den här i helskärm så får jag trycka bort den där och nu ser ni så är jag i den här vyn. Det är nog den jag använder oftast, därför har jag gjort en hel PowerPoint-presentation för att passa till det. Det här är ju en variant då från att behöva ha den här bakgrunden som jag har i de andra bilderna. Så här har jag istället bara anpassat hur PowerPointen ser ut och sen då helt enkelt, ni ser att jag kan dra så att jag slipper se det här svarta. Och jag hade kunnat göra min mall hur som helst. Jag gillade den här ration. Jag tycker att jag får ganska mycket plats. Det kan också hjälpa att vara längre från kameran. Ser ni så? Nu har jag tillgång till mina händer och jag kan visa saker och jag kan justera min höjd och jag kan, ja men ni vet, alla de där grejerna. Eller om jag vill stå upp, ja då får jag höja skrivbordet lite också. Men ni ser helt enkelt att jag har massa kul och massa kontroll genom den här virtuella kameran. Det var hur jag använder den virtuella kameran i OBS för att få kontroll över hur jag presenterar, för att kunna hoppa mellan olika sätt och presentera på ett enkelt sätt utan att jag behöver tänka så mycket på vilket program jag ska undervisa i idag. Så jag kan undervisa i Teams, det är okej, jag har kontroll. Jag kan undervisa i Zoom, helt okej, jag har kontroll. Vilket annat verktyg som helst, kan jag dela min kamera? Inget som helst problem, jag har kontroll. Det här kommer inte funka i typ Wonder till exempel, för där kunde man inte ha sin virtuella kamera. Men kan man ha en virtuell kamera, då kan du använda de här knepen. Jag rekommenderar det varmt, det hjälper mig, det gör mig glad. Och jag tycker du ska testa det. Hej, adjö. Can't live with them, can't live without them.